Yes, där har vi dem alltså. P3 guldvinnarna, 8 priser har delats ut ikväll. Och ett av de här priserna gick ju till årets grupp som är Hovet. Och de står här rakt framför mig. Stort grattis grabbar. Tack. Hur många gånger har ni vunnit det här priset? Vet du vad, vi fick precis höra av någon av dina kollegor att vi har vunnit 5 gånger tror jag. 6 gånger. 6 gånger, så att om vi tar en till så delar vi första platsen med Kent. Ja. Vilket är... Vi skrattade bara när vi hörde det, för att vi var så att nej, det kan inte stämma. Men betyder det mycket att det är just Kent som ligger före er? Att ni liksom är i täten efter dem? Nej, men bara mer att så här... Vi ligger två. Bara att vi ligger två och att det är ett av de största liksom musikarven i svensk musikhistoria som ligger före oss. Och att sen så kommer vi och att, jag vet inte, det är bara overkligt. Känns det som att det är ni som är liksom tar över stafettpinnen som den svenska musiken? Nej, det känns mer som att bara... Vi gör vår grej, vi gör vår grej och de gör deras grej. Ja. Nu har ni vunnit ett pris i år, årets grupp. Känner ni er som årets grupp tillsammans här? Är ni sammansvetsade? Ja, absolut. Vi har aldrig någonsin känt oss så mycket som årets grupp som vi gör ikväll. Är det sant? Ja, men vi är ingen av er som är liksom mindre med i gruppen. Vi, gör det för bra, vi är så otroligt vi dåliga på att fira. Det var också som vi sa. När vi, sa vi ska verkligen fira ikväll tillsammans och så här... Att vara med varandra och fira. Nej, men, är det ovanligt? Nej, men vi ska njuta av att vi har vunnit. För att vi brukar alltid vara så här... Ja, men självkritiska. Vi är självkritiska och brukar alltid tänka så här... Ja, men när vi vinner så det är svårt att njuta av en vinst. För att, jag vet inte, det finns så blandade känslor. Mm. Ni är ju självkritiska. Jag har ju intervjuat er tidigare. Och ni poängterade då att ni liksom aldrig har kört live där ni har varit nöjda. Mm, ni körde ju faktiskt på galan ikväll. Ja. Är det något ni är nöjda över? Vi har inte sett det själva. För du vet inte, du vet inte. Nej, men jag kan säga att det var fantastiskt. Tyckte du det? Det var skitbra. Genuint, hade du vågat säga till mig ifall du inte hade tyckt det? Ja, absolut. Ja, jag gillar ju inte dig. Så. Nej, jag vet. Nej, jag sa ja, det själv. Det är bara när kameran rullar, annars är vi superbra vänner. Så. Ja. Nej, men fan, stort grattis grabbar. Vill ni säga någonting till era fans här? Vi vill säga att vi kommer hålla det vi har lovat. Vi kommer släppa 2 album i år och vi kommer komma tillbaka nästa år. Och vi kommer gå för 4 priser, kanske 5, vi får se. Ni hörde det här först oss. Nästa men, år. Men ni hörde det här först. Tack så mycket alla som har röstat. Hoppas att alla mår bra trots omständigheterna. Det har varit ett tufft år för alla. Och... nästa år, det kan bara bli bättre. Så att nästa år så kommer vi tillbaks. Och då går vi för 5. Oh, shit, vad tusen tack grabbar! Och jag har med mig ytterligare en vinnare som faktiskt stod nominerad för 3 priser. Kammade hem hela 2, det är Victor Lixell. Stort grattis! Tack så mycket. Hade du förväntat dig det här? Nej, jag visste bara att det var verkligen skräckblandad förtjusning i min hjärna och jag, alla runt omkring mig kanske har, de har pratat om att det kanske var väntat sånt här, men jag var beredd på det, både positivt och det negativa. Vilket av priserna tycker du att du liksom förtjänar mest, som du liksom, du verkar lite så, du vill inte ta ut något i förskott. Nej. Men vilket av dem känner du så här, det här är fan mitt pris? Nej, men inget faktiskt. Alltså jag har gått igenom alla tankar i min hjärna innan jag kom hit idag och jag ville verkligen komma hit med som ett tomt skal och bara ta det som det kommer, för att jag tycker såna här saker är mer jobbiga, så här lite psykiskt ansträngande. Mm. Du, hur kommer du när du väl har liksom landat i den här vinsten? Finns det liksom något specifikt du vill göra för att fira? Liksom med tanke på hur det ser ut nu så får du ju modifiera. Det blir ingen fest kanske. Nej, men... jag bara väntar på typ min morfar och farmor och farfar ska få sina vaccin och bara kunna krama dem och åka hem till Göteborg och bara landa i det, tror jag. Mm. Du, stort grattis. Jag ska släppa iväg dig så att du bara får pusta ut. Victor Lixell, alltså vinnare av 2 priser här i P3 Guld. Stort grattis. Tack så mycket. Nu ska vi vidare till nästa person som är en vision för framtiden. Det är Fatima Jelassi som vi har här, vinnare av Framtidens artist. Stort grattis! Oh, tack så jättemycket. Berätta, jag fick ju dela ut pris till dig. Jag fick äran att göra det. Vad kände du efter att jag liksom var på väg mot liksom den som skulle vinna? Alltså när du gick, du bara gick. Och jag bara, okej, nu har han gått förbi. Sen så hör jag, när du tar tag i handtaget, jag bara, nej, det är ett skämt. Sen när du öppnar dörren, jag vet vad, hela mitt hjärta bara... Jag fick panik, alltså. Hur är det liksom att...
vara ändå så pass ny i gamet, bli recognized för ens verk och liksom få det här priset? Det känns sjukt. Det känns helt otroligt. Nästan overkligt känns det. Mm. Och ja, men jag har jobbat skithårt för det också. Min EP är ett av mina stoltaste verk jag har gjort i hela mitt liv. Mm. Jag håller med, Port 43 är fantastisk. Det här är ju ett pris som har vunnits tidigare av Drelo, Sandro Cavazza. Hur känns det liksom att ta vid där? Alltså, känns... hur ser framtiden ut, kanske är rätta frågan här. Det känns sjukt och ja, mer musik, mer dundermusik. Mm. Du släppte ju redan en singel igår. Exakt. Eller tillsammans med Musti. Exakt, fet med Spotify. Tack så jättemycket. Ja, helt fet. Fatima Jelassi, alltså framtidens artist här i P3. Vinka in till våra YouTube-tittare. Vi sänder ju också på vår YouTube-kanal Musiken i P3. Stort grattis. Tack så jättemycket. Jag hoppas att du får en riktigt fin kväll. Detsamma. Tack så jättemycket. Nu kör vi. Kef båt. Motherfucker. Jag har fått hit några andra vinnare i kategorin Årets rockmetal. Det är Lik. Stort grattis! Tack så mycket! Hur känner ni så här nu efter en vinst i er kategori? Ja, det är absolut förnöjsamt, måste jag säga. Det är en ynnest att få vara här i P3 och få vinna en sån här vinst. Det är så? Sjukt ja. Överraskande. Ni blev det? Ja, verkligen. Varför då? Personligen så hade jag... Jag trodde Amarante och Sarkator faktiskt var de som stod. Och hur kommer det sig? Är det för att du själv är fans av dem? Så att du var så här, det här är bra. Sarkator i alla fall. Nej, men Amarante gör sin grej, absolut. Kanske inte en favoritgenre inom metal för min del, absolut inte. Mm. Men de gör sin grej och jag har full respekt för det. Sarkator, jävligt coola, unga... hungriga. Så absolut, kolla upp dem. Det kan jag säga. Jag blev själv ett fan när jag såg att de var nominerade, så kollade jag upp dem. Jag hade inte hört dem innan. Och det är så. Det är ändå häftigt. Ja, det är häftigt. Med liksom att man inte har koll på grejer. Och så kan man få det genom att vara nominerad. Köpte i samma tröja kategori. Direkt. Du gjorde det. Direkt. Alltså, det här är ingen hatare. Ja. Det här är ingen hatare. Ni står ju nominerade för er tredje skiva. Misanthropic Breed. Tropic Breed, vad är det för någonting? Alltså jag fattar ingenting. Det är dödsmetall och Misanthropic Breed innebär... Den titeln säger ganska mycket om faktiskt den situationen vi är i nu. Aha. Berätta. Samtidigt, den titeln handlar mycket om att människan idag, innan coronan, är att det var man för sig själv. Mm-hmm. Only the strong survive, ungefär. Om man ska vara lite lökig och lite... Men vi är inte så lökiga. Vi är rätt lökiga. Ja, fast... Men är det inte alltid det som är sant? Det klyschiga, det lökiga. Ja, men det är lite så det är. Det är alltså... Nutiden är rätt hemsk, om man ska vara helt ärlig. Det är rätt tråkigt. Mm, jag håller med. Ja. Jurymedordförande Pontus Andersson berättade i P3 under nomineringsveckan att juryn älskar hur ni hyllar 90-talets dödsmetallscen. Alltså, på vilket sätt gör man det? Och vad är det, alltså, är det... Berätta vad ni känner kring det. Det vi gör är att vi... Hur hyllar man 90... Gör man samma sak? Vi... Eller är man... Alltså jag tror att det handlar om att spela dödsmetall på det sättet man vill spela, istället för att följa några trender och spela på sätt som följer något slags mönster, utan bara köra det som man känner för att köra. Mm. Och det är sluga människor som lyssnar på Lik, sanna mina ord. Det är så. Vilka, kan ni beskriva era fans? Alltså, vad är det för personer som lyssnar på Lik? Oj, det är allt från 10-åringar till 100-åringar. Och det är alla kategorier. Kvinnor som män, pojkar som flickor. Och det är skitkul. Mm. Det är hur kul som helst. Alltså, i dagens musik så det känns bara som en ynnest att få göra det vi gör. Vi gör roligt när vi gör det, och de som gillar det, och det är bara skitkul. Mm. Dödsmetall 2021-2022, hur ser det ut? Alltså, om coronan släpper så ser det skitbra ut, men så länge vi håller på så här så är det bara fuck you. Då ser det ut ungefär som vi gör.
Tusen tack, lik vinnare av årets rock metal. Tack själv. Ha en jättefin kväll. Detsamma. Tack. Just nu, vinnare av årets dans. Ni hörde precis hans låt, han heter Caspo. Stort grattis. Tack så jättemycket, tack. Du, hur kände du när de ryckte upp dörren och det var du som satt? Jag vet inte, det var sjukt oväntat liksom. Men jag hörde ju liksom, jag lyssnade ju så här väldigt mycket efter så här, hör man handtaget, så bara okej. Okay. Gud vad roligt. Ja, men jättekul var det. Mm. Du stod ju nominerad idag för 2 priser. Mm. Kan du förklara liksom, vad är det med det här priset som är så viktigt för dig? Vad betyder det? Eller så här, jag vet inte riktigt. Nej, men alltså så här, det är väl hela grejen att så här, jag har ju gjort mycket grejer i så här, USA och sånt. Men det känns väldigt stort att få ett så här, pris och känna att folk lyssnar och kanske bryr sig liksom, även här i Sverige. Liksom. Jag tycker väldigt mycket om att vara här. Liksom. Ja. Så det, jag tycker det är jag vill egentligen bara komma hem. Ja, men, så här, det är askul att turnera i USA. Men jag vill även, så här, det här var kul att så här, turnera här. Liksom. Så nu känns det så här, jag vet inte, det är kul att folk lyssnar här också. Du har ju, det här är inte det första liksom, projektet du har släppt, som du sa precis, du har varit i USA och spelat och så. Alltså, the making of a Paracosm heter din skiva. Hur har responsen sett ut här i Sverige nu när du ändå har fått liksom landa? Ja, men det har varit jättefin respons verkligen. Det är så här, nu är verkligen när man går utomhus och så här, folk bara så här, men fan, är det inte du som är så här, det är så? Ja, men det är jättesjukt. Hur är det att någon känner igen den? Alltså, det blir lite ångest för jag bara säger, jag kan ju aldrig gå ut oduschad liksom. Nej, jag vet. Det är så jävla stressigt. Ja, men det så, måste du börja känna också. Ja, men ibland känner folk igen mig. Ja. Och då brukar jag propsa på att vi ska ta bild. Ja. Lägg upp den. Vill ha en autograf? Har du skrivit en autograf förresten? Inte här i Sverige. Men du har gjort det någon gång? Många, ja. Det är så. Ja. Men det är ju alltid så efter typ spelningar och sånt. Så går man ut, träffar fans, signerar typ tröjor eller skivor i en timme. Typ, liksom. Mm. Du, vart liksom i världen hittar vi dig när pandemin är över? Liksom, var är din drömspelning? Du är ändå liksom... Ja, alltså jag är ju verkligen... Jag hade en inställd spelning på Red Rocks i maj förra året. Som jag bara verkligen gått och väntat på att den ska bli av. Så där, det är liksom huvudmålet sen när pandemin är över. Ja. Gud vad härligt. Då kanske vi hittar dig där. Stort grattis, årets dans, fantastisk skiva. En liten vink kanske till våra YouTube-tittare. Så jävla stel. Herregud, ring polisen. Och den här galan vore ju ingenting om den inte leddes av 2 fantastiska personer. Jag har med mig programledarna för galan. Det är Emma Molin och det är Oskar Sia. Ja, tack. Halli hallå. Hej. Halli hallå. Hur mår ni så här efter en utarbetad gala? Det är så. Och utbränd. Ja. Jag har gått in i väggen. Jag ska läggas in imorgon. Vem av er mår sämst? Jag. Det är så. Nej, det vet jag. Jag kanske är lite mer analyserande vad Emma är. Ja, jag är så happy go lucky. Ja. Jag är, men, Emma lever ju nuet. Ja, exakt. Och nuet är nice. Nej, men jag... Han har pratat klart för ikväll. Nej, men, är det som att ni är packade, eller? Ja, precis. Jag får precis, den uppfattningen. Ja. Man är ju väldigt glad när den här högen av manuskort liksom blir mindre och mindre. Just det. Ja, och så när man slut har klarat av sista kortet. Så det är ganska skönt, även om det är kul att göra förstås. Vad har höjdpunkten varit? Alltså, menar du under galan i kväll? Ja, absolut. Eller om du eller har liksom... Nej, men alltså, höjdpunkten har varit att jobba med Emma, absolut. Det har varit väldigt, väldigt roligt. Sen har en höjdpunkt... jag tycker alltid att det är väldigt gulligt att se Victor Lexell vinna priser. För att han blir alltid lika chockad som att han liksom så blir lika förvånad varje gång att någon lyssnar på hans musik. Ja, att, men att det, är det något det, som det känns som att du stör den? Nej, jag stör inte. Jag blir alltid inte att någon lyssnar på hans jävla musik. Jag tycker att det är väldigt alltså, jag blir liksom så röd när han vann sitt första pris och så tycker jag att det är så mänskligt och så härligt. För att det liksom, det kan oftast vara såna artister vinner priser att det är väldigt hårt att det är så tack så mycket. Men han är så himla gullig. Och det tyckte jag var en höjdpunkt. Mm. Gud vad härligt. Emma, vad var din liksom? Ja, men jag har sagt det många gånger, men alla live-framträdande, alltså det är så underbart att äntligen få se live. Mm. Det var fast underbart att se men, er köra här tillsammans. Vilken otrolig pianoscen-grej. Alltså ni, wow. Men också igen, vilken otrolig outfit du har. Ja. Men snälla. Det är verkligen otroligt perfekt. Perfekt, perfekt. Jag hade sett den så färgglatt i hela mitt liv. Nej men snälla, jag står här med en väska utan funktion på en röd men matta där jag inte gjorde. Men matchar också örhängen? Ja. Nej men snälla, ni är mina favoriter. Sluta genast.
Tack så hemskt mycket för att ni... Nu pekar din producent att vi ska gå ur bild. Nej, ja. Du ska visa upp dig i kameran. Nej, men exakt. Men ja. Ni har ju varit otroligt snygga ikväll också. Hur gör man för att hitta liksom rätt outfit till en gala? Är det en stylist som fixar? Det eller är man en bara... stylist som fixar, men ja. Det har... Oscar, berätta du. Nej, men precis. Jag är, det har varit jobbigt för den här stylisten, det ska sägas. Det har kollats och kollats och varit olika outfits. Och till slut så landar vi ändå i också en svart en. För detta, tydligen. Men jag hade ju inte svart innan, kom jag på. Men, nej, men det har varit väldigt mycket om och men. Men nej, jag vet inte, man måste väl ha det man är bekväm i, tänker jag. Mest nöjd har vi ju varit över dina skor. Ja. Och ska efter otroliga regnbågsskor på sig. Och jag var de har ju aldrig någonsin synts i bild. Aldrig. Och jag sa till din producent innan, jag bara, jag har skaffat Sveriges snygga skor. Jag vill ha helbild. Ge mig helbild, vad är problemet? Ingenting. Nej, men inte guld. Vi jobbar inte med helbilder. Nej. Nej, jag vet. Jag är rädd för att jag blev kapad också. Men det får vi se. Med största sannolikhet, ja. Ja. Hörrni, ni ska få ta och varva ner nu, dricka någonting och bara chilla. Tack så hemskt mycket för att ni har gjort ett fantastiskt jobb. Nej, men tack. Då slipper vi se dumma ut på P3. Ni har gjort så att vi ser... Tack, liksom, vi speglar ändå mig som jobbar där varje dag. Det vill jag tacka för. Vi älskar dig. Vi älskar... Jag älskar er. Alltså gud, jag kan inte prata. Ha en fantastisk kväll. Tack så mycket. Och nu så har allting kommit till sitt slut. Vi har äntligen liksom sammanfattat året 2020. Absolut, vi sköt upp galan fram till nu. Men nu när den har blivit av så känns det helt självklart att det är just som det har blivit. Stort grattis till alla vinnare. Glöm inte att du kan kolla in galan i efterhand också på SR Play. Du kan lyssna på SVT Play såklart. Och SR Play. Alla Play-kanaler. Tusen tack, jag heter Ayan Jamal. Vi hörs i veckan.